Då är vi på Limhamn. Det är Blue Crew-läger med Brian Jörgensen. Vi har precis kört vår träning och nu ska vi köra lite intervaller. Tror det var tänkt. Så jag håller på att göra VH-en lite. Ny hoj ska vi säga. 2022-an. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om den. Så nej, nu ska vi köra intervaller så jag ska börja byta om direkt och rulla ut. Får vi se hur det går. Vi körde intervaller, det gick bra faktiskt, hade bra flyt och bra känsla. Så nu ska vi ut och köra lite teknikträning. Nej, getingar in i helvete. Men så nu ska vi köra lite teknikträning så får ni hänga på och se hur det går. So, do you remember what I talked about being patient? So first of all, to come with a consistent... Jag ska tanka lite trupp bara. Nu ska vi gå från 5 varv till 5 varv, 4 varv, 3 varv, 1 varv, 2 varv, 1 varv. I morse, jag vet inte om ni såg idag hur lerat det var i morse. Nu ryker det istället. Så nu kan vi inte släppa varann, nu får han släppa oss långt emellan. För att annars kommer vi inte säga någonting. Så ja. Det är så med hållbana. Yeah.
Så ja, då är vi på väg hem igen. På väg hemma. Då är vi på väg hem igen. En riktigt givande dag faktiskt. Testar som sagt den nya Yaman 2021. Så där är nytt chassi på den. 2022 är det till och med. 2022. Där är ju nytt chassi på den. Gillar det skarpt faktiskt. Blir mycket smidigare. Hela hojen är liksom mycket slimmare. Och sen så var det precis som att sadeln var lite högre också. Vilket också var jävligt nice. Så det känns inte som att man satt liksom inte i den, utan man satt mer lite uppe på. Och ja, det var jävligt gött på hårdbanan att man kom upp. Och då är du på sand också. Då vill man ju blir inte så långt att resa sig. Och nej, jag gillar den fan som fan alltså. Gillar den riktigt mycket. Så jag kan tänka mig nu den 925an som har likadant chassi som denna. Och som är en ny motor och den, så den kommer gå jävligt bra alltså. Så om ni inte redan har gjort det, så ring till Motstar och tinga en 252-takt eller en 125. Jag vill tacka Yamaha Scandinavia, Brian, för en väldigt rolig och givande dag. Ni får gärna likea bilden, alltså vad fan snackar jag? Ni får gärna likea videon, prenumerera, kommentera något, kommentera vad ni tyckte om hojen, hur den ser ut liksom, så blir det skitbra. Så tack för att ni kollat. Varför är jag helt jävla oklar? Jag kan inte fokusera, jag kan inte göra två saker samtidigt. Tack för att ni kollat. Så tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Varför fortsätter du filma?